show you how I yell. Yeah, I'm gonna try to show. How do get she got it, yo? Oh, oh. Hej, idag är det lördag igen. Eller när jag spelar det här så är det faktiskt inte lördag. För jag ljuger. För att det är fredag kväll. För det är nämligen så här. Att när ni tittar på den här. Eller när ni tittar på det här klippet. Då är jag på Barnens Ö. På ledarutbildning med Protus som är en läger. Lägerförening som jag ska vara ledare i. Eller som jag har varit ledare i förra sommaren och kommer vara ledare i sommar igen. Men jag ska utbilda mig så att jag blir världens bästa ledare. Och lite roligt är det såklart att den gången när jag hade glömt att kolla ifall det var ett tema, så var det ett tema. Men nu har jag faktiskt koll på att vi pratar om superhjältar. Och ifall jag var en superhjälte och hade en superkraft. Alltså jag skulle typ inte... Jag skulle vilja ha en så här multikraft så att det typ kunde vara vad jag ville. Och det, alltså jag skulle typ inte rädda världen och så. Utan jag skulle ha det som raggningsreplik. Jag skulle bara gå fram till folk, ni vet typ skitsniga killar och bara, hej, så jag är superhjälte. Bara så du vet. Så tycker de att jag är fett ball och så vill de vara med mig. För att jag är ju superhjälte. För att de tror att de ska få ut något av det. Men det ska de inte, för att det är bara jag som ska få ut något av det. Och det ska vara min superkraft. Eller så skulle jag ha sån superkraft att jag kan få vem jag vill. Alltså mitt huvud är lite kill-tänk idag. Jag vet inte varför det blev så. Men det blev så. Det är så jobbigt när jag måste spela in filmen på kvällen. För att jag blir så lågmäld och så blir jag... Ja, så där. Och så skulle jag bara säga till Sara att jag tycker att dina videobloggar är så roliga hela tiden. Jag börjar skratta varje gång. Och det var bara det jag ville säga. Och sen så har jag såklart ingenting att säga som vanligt. Varje vecka kommer aldrig på något. Här får ni en liten snurr. Bara för att dra ut på tiden liksom, lite. Så ni hör ju antagligen vad det är som går här, går att spelas lite här i bakgrunden. Så jag tror inte att jag ens behöver säga vad det är som, eller varför idag är nödigt. Fjärde veckan är glad nu. Gud, jag är så himla, jag säger verkligen ingenting viktigt. Klara, vi ses imorgon.